72. Det var 72 som kom där. Mustervagn 53-56. Vänta, vad är det som står framför oss nu? Just det. Här åker 0084. Visst var det det som var en SL-buss förut, har jag för mig. Jag hörde det borta på min telefon. En 82-84. Där har vi... Jaha. Så jag spelar det här inte alls. Jag sa det här en hel gång. B5E. Kolla in det hela ser ut. Den ser ut som den ska. Vilken är det som ska nu? När ska vi avgå? 08.
Ja, nu får man sitta länge på en hållplats, men nu när det börjar bli vår. Det åker ju lite färre folk, och så är det ju så bättre väglag. Det går lite snabbare. Fast det blir ju en ny turlista på måndag då. Mm. Då kommer ju inte bussen att gå lika ofta. Nej, det var det så.